Tira Chocobo. Ja. Vad ska man göra det vi bör då? Stay where you are. Du får ta på dig allt. Haha. Cypher också på en diss. Cypher blir dissad. Nej, kom på en tåta den kistan heller. Du får inte lota. Tre kistor jag inte kommer åt här. Men jag kommer inte ihåg om det. Jag måste göra klart det underground först. Ja, lekar vi under jorden? Ja, jag tror det. Nej, då går vi ner. Det första som kan hända att jag missar tre kistor och får åka tillbaka och hämta dem senare. En kista med 156 gil, vilket jäkla udda nummer. Random siffran liksom, bara tar det siffran bara. Blem. Second floor. OMW. Rage. They went further inside. Chocobo. Yeah. Så vi ser då. Klarar jag det? Nej. Så jag klarade det. Woho, jag klarade det. Men kan du leverera ett brev åt mig? Ja, kan jag göra. Om du frågar så snabbt. Och så vill du inte det? Egentligen inte. Dispatch all over the world. Nej, jag behöver inte prata med Morgan.
Ifer. Ifer. Sörjer alltid för en hel del där. Vad gör det? Hosid ranken. Den lär ju inte bli så jävla bra. Hon får aldrig bra. Nu är det bara att dra upp den. Ja, nu vill jag dra den klassiska. Shit och... Vad heter det? Köra proven. Bara ding. Finally, a gunblade specialist. Jag vet, det är grym. Precis. Vi inpackade en låda. Så går det. Just det, party sen, ja. Dansa lite. På honom också. My seed uniform. Ja, jag ska byta om. Så. Seed uniformen är ju jävligt snygg ändå. Ja, helt okej. Så. Hade för när det kom en battle när jag öppnade dörren. Kan det göra. Så där. Vad är det för någon furring här? Hey, looking good. Nu ska vi fastställa oss här. Funder! Funder! Ska se vad de har värt att stjäla egentligen. De tror de har så jäkla mycket. Kanske har någonting. Phoenix Pinion, High Potion och Ore. Och Potion. Helvete vad grejer de hade. Jag tror många fickor. Vi har det. Det enda som var riktigt värt att lyckas stjäla, det är ju Phoenix Pinion. Ja. Please. Snow the war. Jaha. Skitsamma, då får de dö allihop. Sluta giddra, börja haffa. Sluta giddra, börja ragga. För nu kommer hon. The one, the only. Winnoa. Ohohoho!
You're the best looking guy here. Oh, man tackar. Ja, hon vill dansa med mig. Phoenix down. Potion. Ja, hon som kan vara värt här inne. Did it work? I can't dance. I feel fine, kan det? Mist äggmaskin. Äggmaskin. Åh, den dansar vi då? Spel kan ju vara grymmast i världen på att dansa. Fruktansvärt snygg den här i alla fall. Den var ding, ding. Knuffren blir kul till med 15 paren. Mm. Tills han väl bestämmer sig för att vara seriös om det. Ja, då var ju rockar han ju loss. Ja, då fick jag dansa med henne till slut också. Han slänger mig lite till slut. Mm. Va, nej, du stannar kvar. Han är väldigt social awkward ändå. Ja, han har ju... Han har ju problem. Såja, nu kör vi. Steppar, snurra runt, steppar lite igen, snurra runt. Det är strålande. Sluta kasta fyr på mig. Han kanske vill det. Uppenbarligen. Ja, du försöker slå ihjäl den. Nej, det är helt klart värt det också. Han har ju världens fulaste ponytail. Du, ponytails är aldrig bra. Nej, nej. Hon lämnar mig. Åh, för Cypher. Nej, jag är ju hennes gamla ex. Oh, jag vet. Det är så nästan sorgligt. Jag var bättre. Ja, lite jobbigt att ha second hand efter Cypher dock. Hon visste inte vem jag var då. Allt för det jävlas med Cypher, vet du. Mm-hmm. Så kommer Quisty så... Hon vill sin... Hon försöker också ligga. Ja, hon vill ju ligga med mig, hon. So you dance with someone you don't even know, but you can't stand being around me. Ja. En liten Vivi-fabrik. Vivi-fabriken, vet du. Murph. Wit. What? Han kommer för att ge dig en order. Vi ska gå till det hemliga stället. Ooh, naughty. Vad vill du göra där? På det hemliga stället? Ja. Rasta, vet du. Go get changed. Ja, ja, ja. Ja, mamma. Ja, mamma. Ja, high potion. Det är aldrig fel. High potion är aldrig fel. 135 G. Ligger och skräpar på backen. Ja, det är lite mer random det. Mm. Byter vi kläder. Oh, thank you. Sparar vi lite. I'm not here to drink coffee.
Oh, yes you are! 9. Det kan vara springa till det där jävla stället. Vad vill Quistis med egentligen? Låt mig vara. Vad vill du med kvinna? Hon vill ligga med dig. Ja, det... Men... Ah. Jag vill inte prata om statuseffekter. Ska vi se. Switch! Så ja. För alla mina GFs med igen. Ifall jag får någon AP. Vilket hota svår. Poke it with the penis. Ja, min eller min. Haja! Ska vi se. Nej, jag vill inte slåss. Åh nej. Åh jo alltså. Var inte det vårt tema? Är det T-rexen eller? Sleep or silence. Då får vi igen. Åh nej, nu ska vi ha det djupa samtalet. Ja. Jag ska döda Black Walls nummer 2. Han är nummer 2. Gör han en nummer 2 med henne? Mm, förmodligen. Åtminstone så skiter jag honom snart för han kommer vara död. Dö. Slå och prata med min instruktör. Säg något då. What time is it? Bra isbrytare där. Här är klocka. Ja, just det. Han kan göra den. Men... Nian, dryga scen. Åh nej, hon är ingen instruktör längre. Oh, really? Is that all you want to say? Oh. This is how you use fire! Fire! Jävla dryga. Kör en detekt på den. Har han något värt så ska vi... chilla en stund så vi får snora. Oh, det är nästan döden på Vivi där. Near death experience. Kom igen.
Leatherplate. Det är det han har kvar. Ah, ja. Då chillar vi så att vi får sno den. Are you listening? Are you done yet? Oh. I'm gonna talk about it. Skål är lite asocial. Quistis näsa i det här spelet är ju lite stor den. Så. Ja, den är ju rätt gigantisk faktiskt. Ja, men bara när det är... I videos. Ja, vanliga. Ja, i videon då ser det normalt ut, men... Ja, så är det. Vanliga jobbarna är liksom... Puff, ser hur stor som helst ut. I lost. Why? Ja, för att du söd. I alla fall nivå 4 mot 1. Nja. Kvantitet före kvalitet, eller? Ja, i alla fall är det i alla fall. Så vi ser, jag får inte om det är en boss här. Kan det nog göra, kanske. Rest at the inn. Det är dags att springa tillbaka, tror jag. Jag får flytta på det, kärring. Jo, oh, två såna där, hjälp. Escape! Hinner gå 5 steg så är det en fight igen. Wow. Kan du komma? En T-Rex. Be careful. Jag bara sprang. Åh, den här gången har jag 2 steg. Så, det är lika bra att köra rest när man kan. Det är bra. Vila sig i form. Double guard. Kom back attack. Ja. Be your back attack. Ja, jag låser. Ingen nytta. Yoga! Jag låser. Kom igen. Bring it on! Fan, ska den chakra för något? Chakra är inte det som tar hälp och sånt också. Kan vi göra det? Klimpen kan inte lära sig det i alla fall. Rudy kan inte ens ha den. Så. Ingen aning om vem det är som kan lära sig den dock, men... Den går vi i alla fall med i defens. Ja, men det är inget annat att lära sig. Ja. Attack! Titta, jag använder summons. Guardian Force, vet du? Jag trodde att det var en friend, ja. GF. Thunderstorm! Mm.
kan inte nu jag få kommunikation på den kanske. Det kanske är senare spelet, ja. Senare spelet. Eller? Jag kan inte gå in till mejlen just nu. Jag kan inte prata med resten av mig. Så. Det känns som att jag får åka tillbaka hit senare för att få alla de tre kisterna. Så rullar vi vidare. Nu kommer den så kuken nu. Ja. Det är den så kuken. Stoppa på den där. Vill du veta vad det är? Shells, ja. Man kan ha formar lite, men man har lite. Lörker inte. Attack! Wow! Inte här då, du får stryk. Han lärde sig card. Ja, Kosovats card ability. Har jag. Det är också någonting förresten som är rätt bra. Det är ju store-funktionen du får senare i spelet. Ja, med... Är det... Det är väl Tombury, va? Tror det är det. Det är Tombury eller... Ja, han tafsade på röven gjorde han. Nej, jag tror det är Tombury. Får den då. Ja, den är faktiskt rätt bra. Bara, ja. Då står... ja, vi tar fram den bara. Ja,